kvala in kanske. Hallå, hallå. Åh, oh, titta på honom. Tårta. Åh, nej. Det är därför vi kom in. Det är bara att gå in. Jag tar matchen. Tackar. Ta den och så. Just do it. Jag fyller år idag, så vi ser. Jag fyller år också. Nej, jag skojar. Ni som skär tårta. Ska jag skära? Ska jag skära? Får jag? Det här åt också. Ska jag skära? Ja. För jag är lite... Den böjer sig. Jag kommer ta sönder den. Nej. Ja, det var inget. Jag ska gå sönder. Kom igen nu då. Oj, vad sned den är. Det här är din bit då. Jag bakar den. Va? Jag bakar den. Är det bibul? Ja, det kan vi inte åt oss. Jag är så rädd. Den här kommer hela sträcka. Det är choklad. Du blir inte gift om... Det är väl ens fel. Jag skyller på dig. Det är roligt. Jag bara... Får ni beställa kanske? Jag vet inte. Vill jag...